alla är schyssta. Har du märkt någonting att det bytt och har blivit nytt? Nej, alltså det är samma grej. Ja, det är det. Det är samma, det är bara namnet som ändrades. Mm. Det är grillska nu. Ja. Ja, vi jobbar ju väldigt mycket med det personliga, med personliga utvecklingen här. Med människan. Och jobbar mycket med att förstärka. Om du kommer hit så finns ju alltid förmågor som man kan förstärka hos dig som individ. Jag brukar oftast gå i sån här avslappnade kläder för att vi håller på att idrotta väldigt mycket i våran klass då, eftersom att vi är elitfotboll. Vi har en 3D-skrivare här på skolan där eleverna får bygga upp det i 3D i Cinema 4D och sen kan de skriva ut på skrivaren och se och känna saken i handen som de har konstruerat i datorn. Kopplar man den saken, det tänket till det här ungt företagande och entreprenörs? Ja, det man kan göra är att om man har en produkt i det, att man kan göra en prototyp i skrivaren för att testa om det är en lämplig produkt att sälja. Det här UF är ju verkligen en chans att där behöver man inte ha några pengar. Man kan alltså starta ett företag och lära sig allt som behövs på ett år. Med att starta, driva och avveckla, få nätverket som man behöver även för framtiden, skapa en produkt, få hjälp, få gratis föreläsningar. Och allt det gör man på skoltid. Då är det estetik och media som är estetiska programmets inriktning här hos oss i Örebro. Vi jobbar mycket med det digitala skapandet där bilden får ett väldigt stort fokus. Så handlar det väldigt mycket om att förhålla sig till de teorier som finns när det gäller allt ifrån layout och färglära och dramaturgi, alltså om hur vi berättar saker när vi skapar. Framförallt är att vi har ganska långa lektioner som är ungefär 2,5 timmar långa och då är man i sitt klassrum. Man kommer till lektionen, man har gott om tid på sig att säga vad man ska göra. Jag tror ju mer kontakt du har med eleverna, desto mer känner du dem, desto mer kan du faktiskt individ och skräddarsy ditt bemötande. Har man utgångspunkten i bemötandet att du faktiskt vill fånga upp och stärka en elev, då vet du instinktivt också hur du ska göra det. Och här har vi så goda förutsättningar också att göra just det här. Jag vet inte vad jag vill göra när jag blir äldre. Så jag valde en ganska bred linje. Men jag vill inte gå natur eller SAM. Kändes ekonomi rätt? Är det roligt? Jag tycker det är jättekul. Fast du inte ens vet hur du ska ha det till. Ja. Ja, det är härligt. Ja. Jag har ju tänkt länge på att bli journalist. Och då tyckte jag att skolan erbjöd väldigt bra kurser. Jag vill definitivt fortsätta inom fotbollen. Och blir det inte det så blir jag väl antagligen någon slags lärare. Ska man bli så bra som möjligt så ska man ha bra förutsättningar. Som för innebandy med rätt golv. Att dansarna har sin egen lokal med speglar. Att man har tillgång till gym i den lokal vi kommer att vara. Därför så handlar det om att vi ska göra riktigt bra från början. För så du är i en uppbyggnadsfas? Vi är i uppbyggnadsfas just nu. Ja. Vi kommer starta upp nu. Det blir premiär i höst 2014. Då. Vad skulle du säga är den viktigaste förmågan när man väljer den här utbildningen? Att ha ett driv, att ha en genomförande kraft. Har man det så hjälper vi dig att ta det här steget, att lyckas. Och att vi är stolta över våra elever. Våra elever gör väldigt, väldigt bra saker och tar hand om varandra. Och att vi är stolta över vår skola och vi har engagerade lärare som vill göra det bästa för eleverna. Mm. Skulle du ha sökt det här själv när du gick i plugget? Absolut. Gjorde du det kanske?